Nördats. Okej, låt oss nu ta en överblick på de 65 avsnitten, eller rättare sagt 5 säsongerna av Spindelmann-serien. Säsong 1. Den här säsongen fungerar som en introducering till Peter Parkers vänner och fiender som Spindelmannen. De har med många bekanta fiender, men även så har de första animerade introduceringarna av Alistair Smythe, Hobgoblin och Eddie Brock som blir Venom. Bland vänner är det första gången som Deborah Whitman dyker upp, Harry Osborn och så flertal avsnitt som bygger upp till introduceringen av Mary Jane Watson. Nej, jag lovar faster, det är bara bra. Jag hinner inte hem till lunch bara. Men Peter, jag har bjudit Anna Watsons brorsdotter Mary Jane. Visst ja, jag är ledsen, jag glömde. Du skulle tagit hit Mary Jane, Anna Watsons brorsdotter. Som jag inte ens känner. Fru Watsons brorsdotter är säkert väldigt rar faster mig, men jag avskyr arrangemang. Okej, faster mig, om det gläder dig. Hälsa fru Watson att brorsdottern har en träff då, men bara den här gången. Bara en dåre väntar sig en jackpot. Peter, jag hoppas att du gör dig klar för träffen med Mary Jane Watson ikväll. Min blinddejt, den hade jag glömt bort. Inse, Tiger, du drog just en jackpot. I slutet på säsongen så får vi den första Marvel-crossovern då vi får se S.H.I.E.L.D. och dess ledare Nick Fury. Avsnitten här var rätt så mycket enskilda avsnitt i början. John ville gärna göra en säsonglång ark men fick inte göra det än. Knepet var när han skulle göra avsnittet för leksaksprodukterna Spindelkrossarna. Då passade John på att göra ett 2-delar avsnitt för att introducera de 3 robotarna. Avi Arad insåg väl då att en bra skriven serie var bättre på att sälja leksakerna än att bara få med dem i avsnitten. Med det fick John göra Venom-avsnitten i 3 delar och Hobgoblin i 2. I säsong 2 fick John för första gången fria tyglar vad han fick ha med för karaktärer. Den neogenetiska mardrömmen bygger på en av seriens egna element, den neogenetiska omkopplaren. I säsong 1 så användes den bland annat att skapa Lizard och Skorpionen. I den här säsongen så råkar Spindelmannen ut för en mutation inom sig som kan förändra honom dramatiskt och han måste finna ett bot. Genom säsongen så har han en crossover med X-Men. En ny karaktär introduceras också, Michael Morbius. En elev på Peters skola. Han råkar ta ett prov av Peters blod, använda omkopplaren, blir biten av en vampyrfladdermus och blir en levande vampyr. Därefter kommer avsnittet då Peter blir muterad, först med att få 4 extra armar, senare till en människospindel. Tidningsfakta! Det här bygger på tidningsnumret och Peter vill bli av med sina krafter och använde en dryck för att lyckas med det, men fick istället extra armar. Men tack vare Morbius så fick han botemedlet han behövde. Säsongen fortsätter med Blade, vampyrjägaren, som är mer till besvär än hjälp. Tyvärr så blir Morbius vidare muterad till en halvfladdermus och flyger iväg. Spindelmannen är fortfarande i risk att muteras och söker en permanent bot. Berättelsen går vidare med att en artefakt, tidens tavla, som kan återge ungdomen, men också påskynda åldrandet. De tror att den kan ta bort genen som muterar Spindelmannen, på sätt och vis som att amputera cancer. Stenen går vidare till Adrian Toon som tar sig an namnet Gamen som suger ut ungdomen ur folk, men bara tillfälligt. Men när han gör det på Spindelmannen är det permanent och han får Spindelmannens mutation också. Med hjälp av Dr. Connors lurar de Gamen att återge ungdomen till Spindelmannen men inte mutationen som stannar i Gamen. Tidningsfakta! I tidningen fanns det ett nummer då Gamen sög ungdomen ur Peter Parker. Här så förstörs den neogenetiska omkopplaren och skaparen till den försvinner, Harvey Stillwell. Tidningsfakta! I tidningarna var det han som skapade skorpionen, men han dog tyvärr när han försökte ge skorpionen botemedlet till hans förvandling. I den här serien var det han som skapade omkopplaren. Säsongen avslutas dock med en fortsättning följare då Mary Jane skulle träffa sin far som hon inte hade träffat på flera år, försvinner.
Säsong 3 börjar där vi slutade. Spindelmannen är botad men Mary Jane är borta. Han hittar henne med en annan Marvel-hjältes fiende, Baron Mordo, som är Doctor Strange fiende. Strange är en av Johns favoritfigurer och njöt av att göra det här avsnittet. När han skrev för avsnitt av Hulk-tv-serien som gick på den tiden gjorde han ett avsnitt med Doctor Strange med. Men ja, säsong 3 introducerar för första gången Madame Webb i animerad form. I det här fallet en allsmäktig varelse som ska hjälpa Spindelmannen att förbereda sig för ett stort prov. Hon hjälper honom genom ett par stycken avsnitt. En av höjdpunkterna i säsongen är att den introducerar Green Goblin. Tidningsfakta. I tidningarna kom Green Goblin långt före Hobgoblin som var ganska ny när den här serien kom. Men på grund av att Avi Arad stressade med att vilja sälja en leksak av Hobgoblin så tvingades John ta med Hobgoblin före Green Goblin. Vi får även se crossovern med Daredevil där vi får se Kingpins son Richard Fisk. Och sen War Machine, Iron Man, när Venom kommer tillbaka med introduceringen av Carnage. På slutet av säsongen introduceras ytterligare ett nytt element för serien, tidsförskjutaracceleratorn, skapad av Ohms, eller mer känd som The Spot, en man som kan kontrollera små svarta hål. Han offrade sig själv när han behövde stänga en port från insidan, men hans maskin kom tillbaks och blev funnen av Hobgoblin. Men efter att Green Goblin kom tillbaka så avslöjas Hobgoblins identitet och han är borta ur serien. Tidningsfakta. Under flera år visste ingen vem som var Hobgoblin i tidningarna. Det fanns nummer då Flash Thompson eller Ned Lee blev demaskerad som Hobgoblin. Men de var under hypnos. Så fram till hit så fick de hitta på vem som var Hobgoblin i serien. Senare kommer finalen på säsong 3, vändpunkten. The Green Goblin får reda på Peters identitet och tar då Mary Jane för att döda dem båda. Mary Jane försvinner i en port av acceleratorn, men Peter tror att hon är död och kort därefter åker även Norman in i en port. Peter blir så ursinnig att han avvisar Madame Webb från att någonsin prata med honom igen och säsongen slutar där. Spindelmannen kommer tillbaka i del 2. Nu fortsätter vi i del 2. Säsong 4 börjar med att Peter fortfarande är förkrossad över Mary Janes död. Men han får annat att tänka på när Felicia Hardy också försvinner. Hon blir till sitt alter ego Svarta katten genom samma formel som skapade Kapten Amerika. Tidningsfakta. I tidningarna var Felicia bara Svarta katten. En vithårig tjej utan superkrafter. Tagen efter hennes far, känd som katten, så var hon en brottsling innan hon förälskade sig i Spindelmannen och försökte bli en hjälte. Hon skaffade superkrafter en kort stund men blev av med dem. Genom första halvan av säsongen så försöker Spindelmannen och Svarta katten bli partners och komma nära varandra. Men med återkomsten av Morbius så försvinner de tillsammans med Blade för att jaga hans mor, vampyrdrottningen Miriam. I de sista avsnitten så har vi Harry Osborn som själv blir Green Goblin för att finna sin far, men blir galen då han får reda på sanningen. Harry, din far var Green Goblin. Han ljuger, eller hur? Din gnälliga vekning till far finns inte längre. Jag är den självklara utvecklingen av Norman Osborn. Smartare, starkare, kapabel att vara mer obarmhärtigare än han någonsin var. Det finns ingen där, Harry. Du talar för dig själv. Harry, jag är ledsen att behöva berätta, men du måste vakna upp i det här. Ledsen! Ledsen för vad då? För att du hjälpte mig att finna min livsuppgift som den nya Green Goblin! Nu förstår jag det hela! Jag är den enda som kan höra honom, för jag är hans son! Äntligen kan jag förtjäna hans respekt! Men det går uppåt och Mary Jane är tillbaka. Både häpen och lycklig över hennes återkomst så berättar Peter för Mary Jane om sin kärlek för henne och om hans hemlighet. I de sista avsnitten förbereder de försiktigt sitt kommande bröllop och bonad. Den femte sista säsongen öppnar med att Peter och Mary Jane gifter sig.
Men avsnittet efter det går till seriens längsta ark, de sex glömda amerikanska krigarna. Peter får reda på att hans föräldrar förklarades dubbelagenter för Sovjet och förrädare av USA. Men Peter tror inte på det och reser dit för att få reda på sanningen. Där får vi se Silver Sable, introduceringen av Captain America och hans fiende Red Skull. Men även de fem andra amerikanska krigarna. Tidningsfakta. De här hjältarna, Susaren, Fröken America, Förgöraren, Oskbringaren och Svarta Undret var en av Marvels första superhjältar från gulderan, eller snarare 40-talet under andra världskriget. Det här är Marvels version av Watchmen. Glömda, och det här verkar vara enda gången de har fått bli animerade, eller ens nämnda sedan kriget. Här kommer även seriens egna version av Electro. James Camerons film hade blivit nedlagd och de var fria att använda Electro. Här så är Electro en av Red Skulls söner med Kameleonten som sin bror. Tidningsfakta. I tidningarna så är Kameleonten och Kraven halvbröder. Electro är också mycket mer kraftfulla här än någonsin förut, men Spindelmannen lyckas överlista honom och rädda dagen. Nu kommer återkomsten av Hydromannen och Mary Jane visar sig ha vattenkrafter. Sanningen är att hon var en klon av Mary Jane med Hydromannens krafter. Vi får se Miles Warrens första animerade introducering. Klonerna är inte stabila nog att överleva och Mary Jane-klonen dör framför Peter Parker. Då kommer Madame Webb tillbaka och berättar att hon kanske kan finna Mary Jane, men först måste Spindelmannen gå igenom Beyonders test. Här har vi en version av Secret Wars, en tidningsevent med nästan alla Marvels superhjältar, men här är det färre. Vi får se Fantastiska Fyra för första gången i serien och Doctor Doom. Det fanns ett avsnitt tänkt att ha med alla X-Men-medlemmar med skurken Sinestro och att Spindelmannen skulle få den svarta dräkten igen. Men på grund av att de fick slut på avsnitt för säsongen så fick det tas bort. En annan orsak var att det skulle kosta att få in rösterna för X-Men-medlemmarna igen. De gjorde det med första crossovern med X-Men. Istället för att skaffa nya röster så betalade de röstskådespelarna från Kanada, tror jag, att komma till Los Angeles för att spela in sina roller. Lite onödigt då vi i Sverige inte brydde oss om att göra det. Men de råkade ha en av röstskådespelerskorna för Storm som råkade vara i Los Angeles och kunde ha med henne i avsnittet. Så därför valde de henne. När hjältarna väl lyckades besegra ondskan på planeten de var på så var det Dr. Spindelmannens största utmaning, sig själv. En ond galen version av Spindelmannen som flippade ur då han blev förenad med Carnage-symbioten hotade att förenta alla verkligheter någonsin. Det här var anledningen för Madame Webbs tester. Så tillsammans med olika versioner av Spindelmannen. Tidningsfakta! Järnspindelmannen är baserad på What If-händelsen om Spindelmannen hade stoppat tjuven som mördade farbror Ben. Då hade han varit lycklig men aldrig blivit en hjälte. Dräkten är byggd på spindelrustningen som var med i ett nummer då Spindelmannen behövde extra skydd mot tung eldkraft han hade att stå mot. Han fick skydd men blev hälften så snabb. Den förstördes i slutet av numret. Och då Spindelmannen är svagt baserad på Spider-Lad, en pojke som ville bli Spindelmannens medhjälpare och hade metalliska armar han hade byggt. Han med extra armar är byggd på What If Spindelmannen inte hade blivit av med armarna. I det här fallet är han fara för mutationssjukdomen fortfarande. Spindelcarnage hade inte blivit gjort i tidningarna än, men det hände några år senare med Ben Reilly under klonsagan att han fick Carnage-symbioten på sig. Scarlet Spider är som man säger en klon av Spindelmannen, men ingen av dem vet säkert, så av paranoia blev Peter Parker galen och ville bli av med klonen. Spindelcarnage blir besegrad av att han får tala med farbror Ben av Järnspindelmannens värld och tar då självmord med en port som förgör allt som kommer in i den. Men seriens sista ord är med Stan Lee som hade sina tecknade debut i andra shower. Men här fick han verkligen pröva på att träffa Spindelmannen och sluta sen med dessa ord. Vi ska leta rätt på den riktiga Mary Jane Watson. Va? Det har varit en lång och svår resa. Och jag tycker att du äntligen har förtjänat att uppleva lyckan. Så sant, min kära dam. Så sant som det är sagt. Så
Så det var mina sammanfattning av hela Spindelmann-serien och bakom kulisserna. I nästa avsnitt så pratar vi om animationen.